Välkommen till Muscle TV och Fitnessfestivalen 2014. Jag står här med Erik Börjesson. Välkommen. Tack så mycket. Du ska få börja med att berätta lite om dig själv. Ja, jag är personlig tränare. Har arbetat i ungefär 15 år. Jobbar på Sats spårvagnshallarna. Arbetar nu också med utbildningar via Elite och Sport Exit Performance där vi utbildar personliga tränare helt enkelt. Och sen vid sidan av försöker jag arbeta med lite idrottsmän och idrottslag, helt enkelt. Jag vet att du är fystränare åt AIK bandy, va? Ja, i år är det AIK innebandy som gäller, så att vi krigar, får vi se. Du är ju här också i egenskap av nominerad som bästa PT på Guldhjärtat, eller hur? Ja, det stämmer. Jag skulle nog säga årets PT handlar inte om att vara bäst kanske, utan det handlar väl om att ge uppskattning till någon som förtjänar, och det är säkert många. Men ja, absolut. Jag var nominerad, men jag är inte kvar i finalen, tror jag. Du har nominerats ett par gånger förut. Hur många gånger blir det totalt? Jag tror 4, men jag är inte säker. Men 3 eller 4. Med andra ord så har du nominerats lika många gånger som Brad Pitt, som inte heller har vunnit en Oscar än. Så du är med andra ord lite träningsvärldens Brad Pitt. Ja, det är många som säger det. Så att å andra sidan har vi Peter O'Toole som nominerades till Oscar 8 gånger och aldrig vann. Så att du kanske får kämpa på ett tag, men någon gång blir väl du. Ja, jag gissar det. Jag har ju kanske en 25 år kvar till pension, och någon gång borde jag kanske kunna vinna då. Du sa att du var lärare på Eleiko och Erixi, deras nya PT-utbildning, som jag tycker då är ett av Sveriges bästa utbildningsföretag, eller ett av Europas bästa utbildningsföretag. Berätta lite om er PT-utbildning, och vad jag har förstått så skiljer den sig lite från andra utbildningar. Ja, alltså jag kan ju berätta om våran utbildning. Jag kan inte egentligen säga någonting om de andra, för jag har inte gått deras utbildningar på, i alla fall inte i modern tid. Men våran utbildning bygger egentligen på att vi vill få tänkande tränare som förstår träning och gör de anpassningar som behövs efter klienten de har framför sig. Och det innebär att vi egentligen baserar allting på principer som man sen överför i rörelser, och utifrån det väljer man vilken övning som passar efter behov och målsättning. Kan du ge något mer specifikt exempel? På en princip? Ja. Ja, det är väl till exempel att man tänker, vi eftersträvar generellt sett full range of motion. Vi jobbar med ledig linje. Vi har gravitationens påverkan alltid i beaktning. Vi tänker på aktion och reaktionskrafter. Vad händer när vi sätter foten i marken uppåt i den kinetiska kedjan? Så att det har man alltid med sig. Det är ingenting som vi kan förändra, utan en princip är ju någonting som är allmänt vedertaget. Överför det till rörelser. Vi utgår från 7 grundrörelser. Gång, knäböjning, höftfällning, utfall, dragpress och rotation. Och därifrån väljer man övning. Jag kan väl uppleva att många kanske börjar med att välja övning istället. Jag tycker man börjar kanske lite fel ända många gånger. Det blir att man tänker, eller ni tänker, rörelse före muskler. Det är ett tänk som jag också använder, men det har jag lärt mig via dig å andra sidan. I och med att du var min lärare när jag började som PT på Sats. Ja, men absolut. Det är, i den världen där vi arbetar och med den målgrupp vi attraherar, så som är mer inriktad mot prestation och kanske inte mot maximal hypertrofi eller estetiska mål framför allt, först och främst, så är det ju viktigt att se helheten och förstå rörelser för att nå de bästa resultat i att utveckla de fysiska grundegenskaperna. Du har ju jobbat med träning ganska länge och även legat i bräschen, så att säga, i framkanten i flera områden. Hur tycker du att träningen som vi ser på gymmet har förändrats genom åren? Jag tycker väl egentligen att det har blivit bredare, kan man säga. När jag började min yrkesroll som personlig tränare, då jobbade alla med att träna muskler, och det var bara hypertrofi eller viktminskning som var de enda målen. Idag så, de människor jag träffar, så är det väldigt mycket prestationsinriktat. Det är också ett mycket, mycket större tänk på hälsofrämjande aktiviteter och vilken effekt man har där. Så det är väl, men det gamla lever också kvar, vilket är, jag tycker det är jäkligt bra. Det finns någonting för alla egentligen. I och med att du har legat lite i framkant med vilka
metoder och principer man tränar inom. Vad tror du är nästa stora träningstrend? Oj, superbra fråga, men jäkligt svår. Och visste jag det så hade jag nog redan skapat någon utbildning eller skrivit någon härlig bok. Jag tror att det kommer fortsätta den här vägen som vi har börjat på, att man jobbar mer med rörelser, mer med prestationsinriktad träning och också med ett större hälsotänk helt enkelt, för att jobba med kanske välfärden i samhället i stort också. Där är nog där den breda massan är helt enkelt. Så det går inte att bli mer specifik, för om jag tar som exempel att för några år sedan så var det väldigt trendigt med det här att köra foam rolling. Tyngdlyftning blev populärt i och med crossfit, och nu ser jag väldigt mycket folk som tränar med kroppsvikt, med gymnastik, men också såna här träning med bara kroppen som motstånd. Ja, men absolut. Gymnastik är ju supertrendigt nu, och med all rätta skulle jag väl säga. Jag tycker man bygger en väldigt bra atletisk förmåga genom den träningen. Sen så kanske man behöver komplettera med lite delar och framförallt förstå hur möter jag varje person där ute på dess nivå, så att för alla kan träna gymnastik eller kroppsviktsstyrka. Men jag tror inte att det är den enda lösningen. Jag tror att den vågen kommer att fortsätta en bra bit till, men jag vet faktiskt inte vad som kommer sen. Träningen har ju förändrats mycket, och du säger också att det du förespråkar är bra träning där tränare tänker själva och en helhet, hälsofrämjande principer. Vad är egentligen dålig träning då? Jag skulle säga att dålig träning finns egentligen inte. Jag skulle säga att det finns träning som är felaktigt rekommenderad för den individ som man har framför sig. Jag gillar inte att uttrycka bra och dåligt på det sättet, för vem är jag egentligen att berätta för någon att det du gör är dåligt? Jag kanske inte har den fulla historien bakom den personen, vilka förutsättningar man har, varför man väljer det sätt att träna på som man faktiskt väljer. Så att, sen kan jag ju se och tycka att man kan göra det på mer effektiva sätt, men jag säger nog mer, det finns inte dålig träning, felaktigt rekommenderad och felaktigt utförd träning för varje individ. Kan du ge ett exempel? Någonting som du ser ofta på gymmet eller som du brukar märka av när du själv är ute och tränar eller som tränare? Alltså, exempel är egentligen när man frågar principer, att man inte jobbar med ledelinje där man belastar hela den kinetiska kedjan, där man inte har en förståelse för vad händer om jag springer, hur många gånger måste jag kunna bromsa min kroppsvikt, eller hur många gånger måste jag kunna hantera den. Om jag hoppar, hur mycket ökar krafterna, och är det faktiskt rätt för den här personen som står framför mig? Så att det är väl det. Du har ju jobbat som personlig tränare i många år, och du har ju också jobbat på Sats med rollen att anställa andra personliga tränare, och nu utbildar du personliga tränare. Om vi har några där ute som är intresserade av och vill bli personlig tränare eller kanske ska anlita en personlig tränare, vad kännetecknar en bra tränare och vad ska en bra tränare kunna? Det första man ska göra, säger jag, eller oavsett om du vill bli tränare eller om du ska hitta en personlig tränare, så ska du hitta en schysst person. Du ska hitta en bra person som du vill umgås med. Eller om du vill bli tränare, var en jävligt trevlig person, för det är mycket enklare att hitta klienter. Om du är ett svin så måste du vara så fruktansvärt bra som tränare för att de ska vilja anlita dig. Var vänder du dig själv när du letar ny kunskap eller inspiration? Överallt. Ett svar som är kanske inte så Aftonbladet-likt, att det är här man hittar all info. Men jag inspireras och motiveras av alla de människor jag möter. Av mina kollegor jag arbetar med försöker jag ta till mig av det de gör. Vad är bra? Vad kan jag överföra på mina klienter? Sen läser jag otroligt mycket böcker. Jag har ett krav på mig själv att gå minst 4 utbildningar varje år. Och sen försöker jag också att utveckla min kunskap inom områden som inte kanske är direkt kopplade till träning, utan jobba mer med
personlig utveckling och så vidare. Men alltså, det finns ju massor av källor, så att säga någon det. Jag förväntar mig att masses.se kommer innehålla en jäkla bra artiklar. Vi har tyngre.se, kanske man inte får säga här, men alltså, det får man. Ja. Träna styrka, träningslärare.se, styrkelabbet.se. Och då har vi bara pratat om svenska sajter, och det finns ju ganska få svenska sidor. Det behövs mer, helt enkelt. Jag tror inte att människor ska vara så rädda för att dela med sig av kunskap. Snarare tvärtom. Folk kommer alltid ihåg var någonstans jag hörde det. Och kommer komma tillbaka till den källan. Så att mitt råd är att dela med er av allt ni kan. Det är alltid någon som har sagt den saken förut. Så att, ja. Det... Precis, och alla som tittar här kommer komma ihåg vad de hörde det. Masses.se. Tack för att du ville vara med, Erik, och lycka till i framtiden. Tack.